Hej! Jag heter Caroline Strömberg och är professionell skidåkare och åker på Extrems Mother Tree-linje. Jag har också varit med och utvecklat de här skidorna tillsammans med actionsportnätverket Inspirus som jag är en av grundarna utav. Med här nu så har vi Mother Tree 105 och Mother Tree Reload 105. Två fantastiskt trevliga skidor för freeride-åkare som jag själv. De här skidorna har jag åkt på åtskilliga dagar i Åre, i Alperna, i Kanada och i Japan. De har inte gjort bort sig någonstans skulle jag säga. Konstruktionen på Mother Tree 105 är en Popple Paulownia-kärna. Den har en progressiv rocker som gör att den är väldigt smidig, flyter bra och ger det där lätta känslan in i sväng. Sen har den en avsmalnande tail som gör att den är väldigt lätt att sladda ur, reglera farten. Något som jag uppskattar väldigt, väldigt mycket när jag åker i off-pisten. Tittar man på Mother Tree Reload så har den en poppelkärna och en titanalförstärkning. Blir stabilare, lite tyngre också och passar skidåkaren som vill ha lite mera stabilitet. Men även den har ju den här smidiga rocken som gör att det faktiskt blir en lätt åkt skida trots sin egentligen ganska biffiga konstruktion. När man snackar längd på skidor så är ju Mother Tree en som sagt ganska lättsvängd skida. Något som gör att man faktiskt kan ha en längd på skidan som är ungefär samma längd som sig själv eller lite längre. Vill man åt smidigheten, poppigheten, lekfullheten, ja men då kanske man ska gå på någonting i samma längd som man själv är lång. På de här skidorna så skulle jag rekommendera att man kör med en fast bindning, en vanlig alpinbindning för att liksom få den bästa kraftöverföringen och kunna nyttja mest av skidan. Men det går såklart också att sätta en hybridbindning på den om man vill upptäcka fler sidor av berget. Och reloaden skulle jag säga är egentligen precis samma sak. Beroende på vem du är som skidåkare, vart du vill ta med din skida. Handlar det mest om lyftburen åkning, håll dig till en fast bindning. Vill du hellre ha möjligheten till att gå? Absolut, sätt på en hybridbindning och du har alla möjligheter i världen att upptäcka stora fjäll, stora vidder, nya äventyr och det finns oändligt av dem där ute.